Hej och välkomna till ännu en film. Idag står jag här vid Kilafors station och inväntar ett tåg. Det är inte vilket tåg som helst utan det är Sveriges järnvägsmuseums transporttåg. Man har varit i Östersund och firat 100 år med sträckan Sveg-Östersund längs Inlandsbanan. Och nu är man på väg tillbaka hem till Gävle med sina grejer. Så jag och min gamla Dakota, ett utmärkt tågspaningsfordon, förflytta oss cirka en kilometer söderut från Kilafors station. Nu står vi lite närmare Sibo längs Riksväg 83 med sjön Bergviken i bakgrunden och här är tåget på gång igen. Efter att i ilfart kört hem mopeden och rusat ner till Kilafors station och X-tåget hann jag faktiskt med tåget till Gävle så jag kunde filma transporttåget en tredje gång idag.
Och där rullar tåget iväg från Gävle C till Järnvägsmuseet. Och det var allt för denna gång. Och så hoppas jag ni kollar på mina övriga filmer också. Adjö!